Välkomna hit! Nu ska vi kolla på allt som hänt sedan förra gången. Det har hänt en del här sen sist, har det gjort. Och idag ska vi gå igenom såteknik. Jämförelse mellan sidhåksådd och traditionell sådd. Och sen ska vi kolla på sprutteknik. De nya kamerorna vi satt på sprutan och fronttanken. Och all teknik kring det. Allt annat som har hänt på gården. Så vi tar en runda så kollar vi. Jo, sen sist när jag var här så har vi gjutligt golv, satt takstolar, innertak här inne och 2 stora silosplattor här nere. Här blir det 2 till, en där och en där. 4 stycken 600 kubikare. Om 5 månader då kommer 40 000 höns in hit. Så då ska allt vara klart. Det här var etanavete, va? Ja, etana är det. Stämmer. Som... Men sått i början av oktober är det. Efter åkerböna. Har det varit där innan med. Det är ju fantastiskt. Alltså, under omständigheterna i år så är det jättefint vete. Ja, men det vi sådde sist det är ju det bästa. Ja. Vi sådde ju om 200 hektar som vi sådde för tidigt. Så det, Ja, okej, som fick köras om. så det här är det som har klarat sig bäst. Och sen har vi just kört lite kväve här också ser vi. Ja, just det. Så ska det smälta ner i vattnet med. Men det är väl perfekt, för det har ju blåst ganska mycket. Ja, det ligger lite efter. Det ligger lite efter med T1, men samtidigt det har ju inte varit jättemycket nederbörd, men med hjälp av bevattningen så får du lite annat mikroklimat Ja, här. verkligen. Du behöver ju verkligen se över så att du inte får något uppslag av någonting. Ja, så är det. Nu har det inte varit något jättetryck av rost. Men här ser man lite, här är lite DTR, vetenskapssjuka ser man här. Så att nej, men det är nog klokt. Kör det och sen ska vi köra lite tillväxtregleringen, det gissar jag. Ja, jajamän, Modevo. Ja, precis. Lite Trenexa-pack. Mikronäringar. Så att det får sig. Jag såg lite manganbrist här också. Ja, vi ska även göra bladsatt analys. Brukar försöka hinna med att göra på så mycket som möjligt. Ja, just det. Så att verkligen allt är med. Men det betyder att det är snart dags att ut med sprutan. Så att, Ja, så fort bara vinden lugnar ner sig här så. Ska vi ta och titta lite grann på sprutan då? Det gör vi. Vi tar en titt. Det gör vi. Ja, det är kul. Den valde vi då att köpa för att få lite bättre teknik på de här 25 cm små styckena så vi kan köra med lägre ram. Ja, just det. Är det. Och så vill jag ha lite större vattentank också för att köra högre vattenmängder. Jag vill gärna ligga runt 200 liter vatten per hektar. Vill jag. Och ändå ha hyfsad kapacitet. Ja, precis. Ja. Det är det. För det är alltid bra. Är det. Och sen förra året valde vi att investera i lite kamerateknik. Ja. Som sitter på. Så du har ju... Och här sitter kamerorna. DOT-kamerorna. En AI-styrd kamera som läser av hela tiden. Då funkar det jättebra på en del ställen. Lite sämre på andra ställen. Så det är under utveckling fortfarande. Och det är för att den ska bli mer säker? Mer säker, ja, detektering. ja precis. Och de har uppdaterat den hela tiden. Den är ju som sagt AI-styrd. Och det är ett system som uppdateras hela tiden. Är det. Så det ska förhoppningsvis bli bättre och bättre. Ja. Du var inne på det lite grann tidigare, men ett av syftena som jag förstår det är ju att du ska kunna sänka mängden bekämpningsmedel. Ja. Då. Framförallt då på gräs och gräs, Ja. kanske specialogräs som du kan punktmarkera. Precis, de dyrare produkterna. Ja. Och de som tar på grödorna hårt. Ja, men i precis. onödan. Ja, så du inte behöver köra hela Nej, skiftet med samma preparat. precis. Så är det ju. Är det någon som har en liknande spruta som du har fått idén ifrån? Eller? Nej, Det finns ingen annan i Sverige? Ingen annan i Sverige. Kamerasystemet finns ju på några Ja. stycken. Men ingen med det här konceptet. Nej. Det är ju, Men det är ständiga förbättringar. är det ditt eget huvud? Ja, men det måste ständigt bli bättre. Vad man än gör. Ja, men det är Kan man alltid vässa det hela. Ja. Så det är spännande att se hur det funkar efteråt sen. Vi testade även att köra bara vatten i igår i det här. Och gick bakom rampen då hela tiden. Och det visade sig funka bra. Varenda ogräs var blött. Så det... Nu är vi på väg till Bärsta. Där vi har sått med en välstrad sidhåk och en välstrad spirit. Vi ska jämföra uppkomsterna och odlingstekniken kring det.
Jaha, men Kristoffer, det här är ju jättespännande. Det här har du ju provat lite olika sida vid sida här. 2 olika etableringsmetoder. Precis. Så berätta lite grann, vad har vi som vi tittar på nu? Här har vi, om vi börjar från i höstas, så sådde vi mellangröda här, mollyrättika i, direkt efter tröskan, med carrier som växte till sig över vintern och lät det ligga hela vintern grönt. Och sen har vi dappat det här i vår och väntat till det dött av helt och hållet. Och sen har vi bara direkt sånt med väderstad sidhåk. Med väderstad sidhåk? Ja, med väderstad sidhåk, en 8 meters med 25 cm radavstånd. Och det har ju gått som en skiva först och skär av växtresterna. Ja, precis. Och sen som en bild sen då, en rak bild som har sått det här. Den där här har vi dock vältrat. Så här har vi inte kvar kuperna. Ja, just det. Så här har du Men längre bort i Havren där på andra sidan vägen. Där har vi mer kuper. Och då har vi sett att vattnet även har samlats. I raden också. Det stannar ner, det rinner liksom ner precis. som i vallen eller vad jag ska kalla det för. Ja. Mellan. Ja. Så det är ju betydligt mindre jobb i det här har varit arbetsmässigt då med. Det är ju ingen harvning och ingen plöjning. Och Ja, vi ska titta på det som jag jämfört med. För där har du ju plöjt, harvat, plöjt, harvat. Och harvat och vältrat. Ja. Och sen Och bitvis har det varit så lös mull så vi måste vältra innan såmaskin också. För att inte den ska sjunka. Nej. Så där har du sått med en Spirit. Ja, Spirit ja. Väderstad Spirit. Ja. Ja, ska vi gå och kolla på andra? Ja. Nu har vi gått över till den andra sidan där det är den mer traditionella. Ja. Och det här är ju bara 20 meter ifrån där vi var så det är väldigt nära intill och väldigt rättvist. Exakt samma förhållanden. Det är ju grönare här på grund av någonting som är mellan raderna. Det är extremt mycket mer ogräs. Ja, det är det. Men sen är det intressant att se för du körde ju ogräskörningen igår kväll va? Ja, det gjorde jag. Och det är redan, man ser att de har redan slokat. Ja, redan allting. Så det är positivt. Du körde ju en fenoxisyra. Ja. Det är ju ganska snabba effekter. Jajamän. Så det gäller att vara på tid här för det kommer fort på de här jordarna. Det gör det. Men för ögat, nu har jag inte räknat plantor och sådär, men för ögat så ser det ut som att det nästan är lite mer, det är grönare i det som är sått med sidhåk. Så det är klart att det här ogräsförekomsten, den skär lite av näringen också naturligtvis. Det gör den. Så det ska bli väldigt intressant att följa det här och Det se ska bli jätteintressant. var det landar någonstans. Ska det bli. Ja, men det här var ju jättespännande, Kristoffer. Men jag tänker att vi rundar av dagen och sen så syns vi imorgon. Jajamän, det gör vi. På annan plats. Ja, kolla veten på Stjärnsund. Det blir toppen. Ja. Kanon, tack. Kanon, tack. Carl-Magnus, kul att du kunde följa med mig ut i fält och titta på vetet. Ja. Du jobbar här tillsammans med Kristoffer. Ja, men exakt. Jo, jag jobbar här på Stjärnsund och har varit här snart i 10 år. Ja. Och sköter mycket av sprutning och gödsling och ihop med Kristoffer. Ja, men precis. Precis. Okej, ja, men då har vi dykt ut här i vetet. Ja. Och vad är er strategi här i vetet då? Vad är tanken med svampbehandlingarna? Ja, tanken var att vi skulle ha kört en T1 här med pole position. Men det har ju börjat dra iväg lite grann så att vi får tänka om lite kanske. Ja, kanske det. Vi får se. Men, och sen T2 då, vad är planen där? Där ska vi köra Askra med tanken. Just det. Bra val. Pole position har jättebra effekt på vetets bladfelsjuka. Det är ju tanken där, tänker jag. Ja. Det jag skulle vilja, i och med att det har dragit iväg och att vi kanske diskuterar, i och med att det har kommit så pass långt, så stadiet för T1 har vi egentligen passerat. Och det är ju på grund av att det har blåst så mycket. Ja. Så att det inte gått att köra. Så då skulle jag vilja att vi växlar om lite grann. Vi kan behålla Askra som en del för att jämföra med den strategi som jag skulle föreslå då. Men det är att vi växlar över till Balaya-packen. Ja. Den innehåller 2 produkter men 3 aktiva substanser. Okay. Då får vi med oss det bästa av, om jag får säga det själv, så det bästa från de 3 grupperna egentligen. En väldigt bra SDHI, fluxaperoxad, en väldigt bra triazol, Revisol och en väldigt bra stroblurin i pyroklorstrobin, alltså den som finns i Comet Pro. Sen kan man fylla på den i och med att ni skulle ha pole position som T1, så vi skulle kunna stoppa i en liten dos pole position i huvudbehandlingen för att säkra upp lite grann kring vetesbladfelsjuka också. Ja. Då får vi en heltäckande lösning som ska hålla hela vägen fram till skörd sen.
Nej. Och vi har ju, det har vi inte sagt kanske, men ni har ju vattnat. Ja. Ni har ju möjligheten att köra med bevattningsmaskin här. Så att det finns ju ett annat typ av mikroklimat i det här beståndet än vad det finns i andra vetenbestånd som inte kan vattna. Så att vi behöver ju verkligen skydda vetet på ett bra sätt. Ja, men det låter väl som en bra tanke, tycker jag. Vi kan prova och se, så Ja. kan vi liksom jämföra, så får vi lär vi oss lite grann under säsongen. Ja, men exakt. Ja, så det enda som väntas är väl att det ska väl sluta blåsa någon gång så vi kommer ut med sprutan. Ja, men helt rätt. Ja. Helt rätt. Vi har ju fått lite frågor, vilket är jätteroligt. Och en av frågorna var ju om vi har kvar dikorna. Och vi gjorde ju så med dem ett tag, det gjorde vi. Men nu har farsan berättat om, så han har skaffat dikor, han gjort. Och bygger en helt ny ladugård och börjar om från början igen. Så vi är där igen, är vi. Jo, sen har vi en till fråga om arealen. Och vi odlar 1200 hektar som vi tröskar, gör vi. Varav 260 hektar av dem är ekologiska. Så att vi kan odla foder till hönsen, våra ekologiska hönor, gör vi. Fördelning av arealen, det är ju ungefär som i år. Var det från början 90 hektar raps var det. För vi sådde om det med lite ryps. Men annars är det så mycket höstvete vi bara kan. Vårvete och havre är det. Så minst 400-500 hektar höstvete varje år. Och så mycket vi hinner med så på hösten. Och vad som passar i växtföljden. Men det är mycket hönsen som styr vad vi odlar. Så det är främst vete och havre. Är det. Och raps de är med för växtodlingens skull. Så ser det ut, gör det. Ja, och en fråga var ju också om maskiner, hur många vi har. Och det är ett gäng maskiner, är det. Vi har 9 fentar, har vi. En Valmet 850. Och 2 stycken Fent Ideal, 9. Vi har några lastmaskiner, tror jag 3 stycken JCB och en Ljungby, är det. Och nästan hela vädersatt-program har vi. Allt från Spirit, Carrier, vältrar och 2 harvar och ja, det är allt möjligt för att kunna vara flexibla. Vi har ju ett väldigt maskinintresse. Så där blir vi en del. Det är lite varje är det. Så är det mer frågor om maskiner och vad vi har och hur vi använder dem, så det är bara att skriva, är det. Så svarar vi. Ja, nu är vi tillbaka här. Det var förra gången. Då vi trodde att höstrappen skulle överleva. Vilket var ambitionen då. Men vädret vart inte som vi hade tänkt riktigt. Det vart väldigt kallt. Det vart nästan 20 minus. Ja. Och sen vart det bara blött efter det. Det var lite gröna toppar dit. Men det var det vi trodde att vi skulle överleva. Men så då hade vi ett läge där det inte riktigt blev som vi tänkte oss. ja. Och ja, du hade några alternativ. Ja, men det var några alternativ. Antingen var det ju att hitta en bra vårrapsort. Var det. Och bearbeta ner allting med gåsfötter eller Roundup eller någonting. Och så i en riktigt bra vårraps. Men det var svårt att hitta bra betade vårrapsorter då. För det var många som, ja, just det. Då sådde vi ryps emellan de raderna. Det gjorde vi. Så tanken med rypsen är ju att det är en relativt tidig mognad. Och kanske går det tröska samtidigt som de här smårutorna som är bort omkring. Men vi kommer nog få hit ändå innan att tröska de stora fläckarna här uppe. Ja, precis som du sa. Ni gjorde det bästa av den situation som rådde egentligen. Det bästa tror jag det hade varit att hitta en riktigt bra vårrapsort. Ja, absolut. Men jag menar utifrån det perspektivet att det inte men vi löste fort. Ja. Ja, precis. För det hade inte så stort fönster heller. Nej, det fanns ju inte. Och alla ringde efter sorter. Så då hittade jag. Ja, det var ju nästan 70 hektar var det. Som vi sådde i. Av 90. Ja, så det blev ju rejält. Det är det mesta. Så det är lite på höjderna här runt skogskanter. Där det är okej höstraps. Och de mindre partierna i skogen längre bort. Ja, just det. Där är det ju ändå... Där är det ju bra bestånd ändå. Det är okej. Under förhållanden som har varit. Jo, men det är bra där. Höstraps där egentligen. Och så är det med naturen ibland. Så är det. Ja. Så nu får vi ju se vad vi... Får se, det är spännande att se vad det här landar någonstans. Ja, det blir det. Det blir det. Så det är det. Nu är vi äntligen igång och kan spruta igen. Efter all blåst som varit i 2-3 dagar. Nu är vi igång och kör ogräs igen. Så vi kan komma igång med svampen i höstveterna imorgon. Men jag vill tacka för idag och dagens inspelning. Har ni några mer funderingar, frågor kring vad vi håller på med? Vad som helst. Det är bara att ställa en kommentar i kommentarsfältet i YouTube-kanalen. Så syns vi nästa gång igen. Tack för idag. Hej då!